Hej och välkommen till Vakt med Anders. Idag har jag bara lite lättare pyssel för mig. Jag vill nämligen ha en sopsäck som man kan dra med sig och ösa i sågspån i. Ska man ha en lös säck, då ska man ju ha bläckfisk som håller ut säcken och öser med de andra sju armarna eller något sånt där. Men ja, vi ska titta vad jag håller på med här. Jag har satt ihop ett par ramar utav plattjärn bara. Det är inte mer än 25x3. Och så har jag satt på ett par hörn på dem. För nu ska jag nämligen bara ha hål i för de här hjulen. Så det här kommer att bli under elen. Och så blir det en här uppe någonstans där det är säcken. Och det är noga att det är på rätt höjd det här. För jag är så trött på en jag har som sitter lite för högt på väggen. Man viker över kanterna på säcken, men när det blir lite igen och rycks han ur stativet. Så vi ska nog hitta på något bra för att dels hålla fast säcken. Och sen, ja, varför ska de vara runda? Jag tänker, det här ska jag bara ha rent sågspån innan i snickeri. Och då där man kan skrapa ihop med skiffern och ösa. För det finns då säkert två sopsäckar nu bara på det jag har svarvat och gjort rundstav och vad det är för någonting. För det där kommer ju det här hästägarna och hämtar emellanåt. Så allt jag har tänkt, det finns ju även, jag har ju spånfläkten, men och en del har ju neddraget en stås efter golvet som du kan sopa fram till. Men får jag då in någon skruv eller någonting i det där, så då åker ju vingarna åt helvete i fläkten. Så det, de får suga där bara vid hyven och vid klingan och det här. Jag vill inte ha in något främmande föremål i fläkten. Nej, men jag ska ta och bara hålla den här och skruva dit hjulen. Sen ska vi ha någonting emellan här då. Som vi ska också fundera lite på. Nu har det kommit dit lite mer grejer. Vi ska sätta in hjulen här nu. Och på baksidan. Eller på ovansidan. Ska vi ha den här. Det är därför jag har gjort den här hål. Och nu hittar jag några gamla, jag hade en hel kartong med såna här gamla hjul. De tål ju inte någon mycket vikt, men de ska ju räcka till det här. Så. Och sen ska vi ha en här på. Men först måste vi ju ha några stag upp till där själva säcken ska sitta. Och nu har jag mätit ut att det blir 750 här emellan. Så är det lagom. Så säcken måste ju vila på den där plattan. Han kan inte bara hänga i det här. Då kommer han ju rycka stäm. För det, ja, det kan bli ganska tungt, fast det är bara sågspån i säcken. Ja, och nu ska ju inte genom altartavla, utan vi ska ju ha sopsäcken. Ser ni vilket ögonmått?
Så blir det då. Och sen får jag väl haka ur lite för den här skivan här då. Så. Och det här ska jag göra med en hand. Ska jag dra med den andra handen, då ramlar jag. Så vill jag inte ha någonting att hänga på.
Ja, men nu när det blir lite i säcken så står han ju på den här plattan. Så det är frågan om vi behöver ha någonting. Några ringar eller några grejer att fälla ner. Sådär. Jag tror inte jag behöver ens ha något fäste. Ni får i så fall får jag väl sätta dit det efteråt då. Någon sån här ring man fäller över här. Men i och med att han står där på botten av sig själv så tror jag det där funkar som det är. Och ifall han väljer ut emellan här så är det ju liksom öppet i det där hörnet. För det är ju bara platsen, så han är ju... Men det tror jag fyller sin funktion. Ja, det var väl det hela för idag. Det var ju lite lagom till helg och en lördag. Jag ska ta och slipa av den där och eventuellt dra på han lite målarfärg så blir det ju ändå trevligare. Men åtminstone det är som att få bort de här vassa kanterna. Ja. Och vill ni vara med mer på... Vill ni vara med i den här projektverkstaden fler gånger så... Då är det väl bara att klicka ner i hörnen som vanligt än. Och nya t-shirtar har det kommit. Gå in på butiken, det finns ju på min kanal. Där finns ju länken till... Man kan välja att flytta och förminska och sätta en på ryggen och en på bröstet och hur man vill. Det kommer ständigt nya motiv. Gå in och titta på det. Annars får ni ha det bra. Så hörs vi. Hej.